Hej, jag heter Jessica Thorn och arbetar på biblioteket här på Högskolan Väst. I den här filmen ska vi prata lite om And och Or. And, Or och även Not är tre olika booleska operatorer som man kan använda sig av när man söker. I den här filmen blir det fokus på And och Or som sagt. Med dem kan vi kombinera ord i våra sökningar. Not utesluter det ord du skriver efter just not, till exempel not hospital. Då försvinner alla träffar som har det ordet i sig, på gott och ont. And ska du använda när du vill kombinera två eller flera ord eller ämnen. I den här bilden så söker jag på teenage and cancer och får då träff på de texter som innehåller båda dessa ord. Det rödmarkerade är här mina träffar. Om jag vill söka på år, det gör jag när jag vill söka med synonymer eller ord som liknar varandra. Jag söker på teenage or young adult, vilket gör att jag får träff på antingen det ena eller det andra ordet, eller båda om de finns med i samma text. Här är allt rödmarkerat, mina träffar. Det går också att använda sig av and och or i samma sökning. Om jag då vill söka på teenage or young adult and cancer, så kan det se ut så här i en databas till exempel. Parentes teenage or young adult parentes and cancer. Här är det viktigt att din årsökning görs inom parenteser för att den ska hänga ihop innan den söks tillsammans med cancer. Här får du alltså träff på texter som innehåller något eller båda orden teenage och eller young adult och cancer. Några tänk på saker. Skriv and och or med stora bokstäver. Annars kan sökmotorn eller databasen tro att du vill söka på ordet and, alltså och, alternativt or eller. Efter adult och teenage skrev jag stjärna, det kanske någon såg. Jag truncerade. Med hjälp av stjärnan ber jag söktjänsten eller databasen att inte bara söka på teenage, utan jag får träff även på teenager och teenagers. Och när det gäller ordet adult får jag även träff på adults. Runt young adult använder jag citationstecken, young adult. Det innebär att sökmotorn eller databasen söker efter dessa ord som ett begrepp och inte som två fristående ord. De här två orden då ska återfinnas bredvid varandra. Jag skulle vilja önska lycka till. Testa dig fram. Jämför gärna sökningar med and och or för att få en förståelse för vad som händer, hur det fungerar. Testa även att experimentera med stjärnan och citationstecken runt två eller fler ord. De här sökteknikerna brukar påverka ens sökningar mer än vad man kanske tror. Tack och hej!